Jaha, Lasse. Välkommen hit till Rättvik. Tack för det. Tack för det. Vad tänker du kring dagens tävlingar? Intressant. Riktigt skojig galopp. Och som sagt, även om det står sen april, så här, sent september, så är det faktiskt strålande väder ute. Ja, så är det. Ja, förutsättningar går inte att klaga på idag, Lasse. Spelet då? Det är rätt så roliga lopp faktiskt. Det är en lunchtävling och det håller rätt så bra klass. Ja. Framförallt så ser vi fram emot On Track Piratens återkomst. Det är det som egentligen skulle vara en riktig publikmagnet, för det är ju i alla fall Dalahästen framför alla andra. Så är det. Vi kommer dit strax. Vi ska börja den första avdelningen med att behandla favoriten på V4, ett Rigel Rock som är spelad på 33%. Var ute och värmde nyligen här och såg riktigt, riktigt bra ut. Jag tycker faktiskt att det här är en mycket intressant start. Innerspår innebär att man kommer att få loppet framme, och jag räknar med att Oskar J. Andersson ska ha goda förutsättningar att spåra det här loppet ifrån start till mål. Jag tänkte inleda hela med ett singelsträck. Ja, det gör det. Ja. Men många har varit ute och värmt. Jag tänker om du kan hjälpa dem som inte går i dina fotspår, även om det är rekommenderat. Det som värmde bäst av de övriga tycker jag var nummer 11. Slottskvicken var ju också bra vid segern senast. Men det som skrämmer mig här är att ett stängt spår på tillägg. Det innebär att han kommer att hamna i rätt så tråkig position en bit bak i fältet. Och det skulle ställa till det hela. Jag tyckte också att nummer 8, Ängsbrokvicken, såg helt okej ut. Det är också en häst som har rätt så bra spring i benen och skulle kunna blanda sig i striden om nu favoriten sviker. Men för mig är det nummer 1 Rigel Rock som jag tycker har mycket, mycket passande uppgift och tror det är goda förutsättningar att spåra runt om. Mm. Och så är vi då framme vid On Track Piraten som är tillbaka på tävlingsbanan igen efter att inte starta sedan i mitten på april. Det är ju fantastiskt, den här gamla hästen så att säga, som har dragit in 18 miljoner kronor, så går man in i lite långvarig paus och så kommer man ut och förväntar sig att vi ska få se en liten sliten gamling som behöver lite lopp i kroppen för att huta komma ut. Jag tror faktiskt aldrig jag sett han så fin som han såg ut idag. Bländande fin. Jag hade 16,5 meter, men det fortsatte man och körde ännu fortare efter mål. Såg faktiskt kanske bättre ut än vad jag sett honom. Jag ska inte säga någon gång, det är fel att säga. Men han såg riktigt, riktigt bra ut faktiskt. Ja, vad var du fastnade för framförallt? Vi la väl märke till båda två det, att han såg ju så... Han var så rund och fin. Ja, härligt verkligen. Och verkar så nöjd med att vara på banan igen. Det här ska bli riktigt, riktigt skoj att se vad kan uträtta loppet. Och när jag såg programmet så bestämde jag för att vi ska inte singelsträcka. För det är inte riktigt, riktigt rätt att begära att man är 12 år gammal så kommer tillbaka efter 5 månaders paus och bara gå direkt ut och vinna. Så det vore orättvist emot honom. Men som sagt, jag tror han vinner loppet. Ja, spikar vi. Nej, vi har ju den klara av spiken. Ja, okej. Jag ska ta med faktiskt både Going for Gold Sass, också en gamling, men som har startat på i varje fall och gjort det rätt så bra. Se också upp en nummer 5, Super Santos, som nu kommer ut i en omgivning som kanske borde passa honom. Jag tycker de här tre hästarna ska vara på kupongen, men första sträcket och prekupongspiken, det är On Track Piraten. Tredje avdelningen, favorit här, 11 Zorro Kronos. Vad säger du här då? Det är också en jättefin häst som har gjort det riktigt, riktigt bra på sistone. Jag har tyvärr inte sett han ut och värmt, men faktiskt det är ju en häst som normalt sett då ska ha mycket, mycket goda förutsättningar. Men även här är det lite chansartat läge med ett 8:e spår på tillägg. Det kan ställa till det hela och jag är lite orolig. Första sträck är givet, men vi ska gardera. Vilka tänker du på det bakom? Ja, vi har ju 8 Jugularis till exempel som har varit så bra. Ja, han har gjort det jättebra hela tiden. Han mötte lite tuffare gäng den här gången än vad han mött kanske senast och startade innan det. Men klarar han bara sig iväg och kommer någorlunda till i loppet från sitt 5:e spår där bak, så tror jag absolut att han kan vara med och köra om det hela. Jag gillar också nummer 14, Natasha Vant. Också där är läget tråkigt. Men det är i alla fall den som skulle kunna överraska. Och sen kommer vi fram till den stora luringen som är ett måste på kupongen. Mm. Det är nummer 4, Kurt Cobain. Mm. Dunderfin i kvalet senast. Då var jag en dunderfin gången före också, även om han varit lite för het och till och med så säga rullar över galopp mitt i kvalet. Men sträcka. Ja, då gör vi det. Går till den fjärde avdelningen och 5 Mercedes är favorit. Lite andra förutsättningar här också då. De Bellapp har blivit struken, startade ju ensam det framme på 1640. Gör ju att Lamona Håleryd nu har fått ett toppläge plötsligt med ingen framför sig. Just det. Vad säger du? Hon har också visat att hon är en helt annan häst om hon kommer till ledningen. Och här är det ju breda gatan fram till ledningen. Och det innebär ju mycket goda förutsättningar att hon kan spåra det här loppet från start till mål. Kort distans och spets, det brukar inte vara så många som kan blanda sig i det hela när hon får de förutsättningarna. Nej. Så att det första sträckte är det Mercedes tycker jag går bra hela tiden. Trivs tillsammans med Martina och de gör alltid bra insatser tillsammans. Så de ska absolut sträckas på båda de här två hästarna. Men så också upp med nummer 3, Melby Hope, som har rätt så bra spring i benen när det stämmer till. Ja, vi nöjer oss där. Ja.
Okej, spiken idag Lasse, du hade två att bjuda på egentligen, om det var så. Ja, det har jag, om det nu var så som sagt. Den första spiken som jag gör på den stora lappen, det är det med ett rigelrock i den första avdelningen. Och så hade du om fläckpiraten som en reservspik då? Ja. Och luring? Luringen kom i avdelning 3, formen nummer 4, Kurt Cobain, som jag tycker såg helt bländande ut i kvalet. Bra, lycka till på V4.